Så nu ska Olivia alltså bestämma allt jag ska göra och jag måste säga ja till allt. Vi kom ju på vissa regler innan då. Men jag kände att Olivia kommer ju hämnas något jävulskt på mig nu. Med tanke på att jag fick henne att göra. Men det är ganska så här. Alltså det är ju väldigt lugnt och tyst i spelet. Det är inte så många aktiva. Det är lite tråkigt. Ja men alltså det är roligare att göra såna här grejer om det är massa folk. För ja, nu är det såhär typ bara, ja men det är typ fyra perser med aktiva och de bara, alltså nu är de här idioterna här igen. Och vi bara, hej! Och de bara, snälla gå. Jaha, vad ska jag göra då? Jag måste hassla på fläsket, jag har saker att göra sen. Jag tycker att du kan komma till... Vi testar och åker till Fort Pinta. Okej. Vi åker till Fort Pinta. Oj, nej. Jag missade transporten. Stackars Tiny Vanilla. Jag måste levla den här sen, för den blir level 15 då. Mm. Sen har jag ju en till häst att levla som jag inte har visat någon, för den är ju hemlis. Jag har inte redigerat hela den videon än. Okej. Sen så kan du komma till Bella här. Ja. Och säga, har du sett vilken söt ponny den där brunskäcken är? Oj, jag har fel schabrak. Jag var ju ful. Jag försökte bli snygg. Jag lovar att jag kommer inte få skriva brunskäcken. Åh, det är... Oj, nej, för jag har ju skrivit jättekonstigt. Vad fick jag ett C därifrån? Ah, ja. Hon svarar inte, då går vi. Du får ju ge henne lite tid. Okej. Okay. Hon kanske är typ AFK. Ja, kanske. Eller så står det bara, hoppas att vi ska gå. Brursträck. Var tar du vägen? Vi kan... Nej, det är folk här. Jag ser inte ens dig. Vart tar du vägen? Jag... Titta, det är likadant på ni som jag har. Vart är du? Jag är på ponnypromen. Har du alla ponnysar där? Vad är det här för en hämnd? Jag tycker du har för lite ponnysar. Är det så? Ja. Ja. Ja, kanske. Alltså helt ärligt så är jag inte riktigt säker. Alltså jag vet att jag har några stycken, men jag vet inte vilka. Alltså jag vet att jag har dem. Du vet att du har den här. Ja. Men så vet jag att du har den vita. Ja. Den här tror jag du har. Alltså grejen är att jag är inte helt säker på om jag har det. Men alltså jag vet faktiskt inte, Olivia. Jag är inte helt säker. Han har så mycket ponnysar. Men vill du veta... Nej, den var ju jättebillig! Åh oh, nej! Jag tror de skulle vara dyra för att de var ny... Nej! Ja, det är ju därför vi kom hit. Ja, men jag... Alltså jag tror inte att jag har den prickiga ponnyn. Du tror inte det? Nej. Tror inte det. Alltså, jag vet att jag har den vita, den bruna. Alltså, jag tror att... Och den vet jag faktiskt inte riktigt. Jag är ganska säker på att jag inte har den här. Men du kände ju att du ville ju göra något eget och helt unikt och inte tvinga mig att köpa en pony också. Ska jag ha en pony och levla så ska du ha en pony och levla. Okej. Okay. Ja, vad ska den heta då? Döper den och ja. Så döper du den till... Den är jättesöt! Första ord är Sunny. Ja. Och andra är... Jag hör hur du scrollar för glatta livet.
Jag tänker vara snäll, han får heta Sunny Boy. Jag är inte helt säker på att jag inte redan har häst som heter så, men jag kan väl ha två. Sunny Boy. Är de små så får man ta två. Jag vet inte hur många jag har ju. Okej, jag har köpt den. Ja, vad bra. Nu tycker jag vi åker hem och hämtar den. Då gör vi väl det då. Så du får gärna bjuda in mig i ditt stall sen. Jag ska fixa. Jag ska bara komma hem. Nu vill vi vara i grupp. Kan vi vara? In i stallet. Hade du två av det? Vad har hänt med mina hästar? Det är tomt i vissa. Va? Alltså vissa av mina hästar syns inte. De har inget så här porträtt. De är på borta. Men alltså det sjuka är att vissa av samma modell. De här är samma modell. Alltså den och den och den och den. Ja, du ser ju inte, men... Nej, för du har inte bjudit in mig. Men jag tror att du ser ändå. Men alltså, vissa av mina hästar är bara så... Alltså, de är ju där. Namnen är ju där, men... De syns liksom inte i hagen. Eller, alltså, de syns i boxarna, men de syns inte på ikonen i hagen. Jaha, nu då? Nu ska du hämta din pony. Men alltså, tänk om jag hade den där ponnen sen innan. Nej. Alltså, jag hade bara tre med den modellen. Det var de tre första som kom. Ah. Vart är min ponny ens? Jag har förlagt min nya ponny. Är den ute i hagen? Jag vet inte. Nej, här borta. Jag brukar inte ha helt fullt i stallet. Jag brukar inte ens ha några här. Åh, det är ponnysar här. Okej, jag har häftat. Ser du ju glad? Ja. Alltså jag har ju inget emot att köpa en pony. Jag hade ju gärna väntat lite, för jag har ju inte levlat klart Tiny Vanilla. Och så har jag ju en till häst att levla som jag blev påtvingad när vi gjorde den där långa videon som jag inte har orkat redigera klart än, för den är så lång. Och nu tycker jag ju att den där ponyn är ju så pass söt. Ska du göra mig rosa? Ja. Tänk dig en cupcake med frosting. Okej. Får jag välja det rosa själv? Ja. Okej. Ska jag ha rosa kläder också? Ja, allt ska vara rosa. Det måste ju matcha. Ja, men... Det här är kul. Det är jätteroligt. Det där är mer lila kanske. Alltså det står att den ska vara rosa, men den ser mer lila ut. Nu är du nöjd, va? Ja, men du är ju glad, eller hur? Ja. Det här är jätteroligt. Det är det bästa jag har varit med om. Ja. Vad är det? Alltså det är ju lite tråkigt med Star Wars. Det är väl att det är typ 50 olika nyanser av varje sak. Så det är ju väldigt... Nej, det där blev inte riktigt bra. Det är ju svårt tycker jag att få det bra. Även om man har samma färg, så är det alltid massa olika nyanser. Jag ska byta tröja, tror jag. Måste jag vara hel rosa? Japp. Alltså, har du inte rosa skor eller handskar så är du inte. Men du ska ju försöka vara så rosa som möjligt. Nej! Jo! Kom igen, det blir kul. Nej. Som en vis binna har sagt. Det är rosa på den här.
Ja. Ser du? Knoppen är rosa. Det räknas väl, det är ju rosa. Eller? Ja, jo, absolut. Då så. Men byxor vet jag inte. Alltså jag vet ju att jag har. Men det kommer ju inte bli fint. Nej. Varför? Men då tycker jag du kan ta ett par orangea byxor. Nej! Olivia! Du ska inte säga något. Jag var snäll. I post. Men du sa ju att jag skulle vara helrosa. Ska jag vara rosa eller ska jag vara rosa och orange nu? Du sa ju att du inte hade några rosa byxor, så då får det bli orangea byxor. Mm. Okej. Okay. Mm. Måste jag rosa stövlar också? Ja. Jag vet att det finns ett par. Men om du har dem, det är en annan fråga. Alltså grejen är att jag vet ju det också. Jag är ju rätt säker på att jag faktiskt har dem. Det är ju det jag fruktar över liksom nu. Varsågod. Tack. Men dina handskar kan ju vara svarta så du får lite kontrast. Vad snällt. Du menar att det inte är kontrast nog mellan det orange och det rosa? Nej, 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 nej. Och så sadel och träns då. Om du har. Annars så nöjer jag mig med träns. Om jag har. Vet du vem jag är? Sådär. Det är Hailey Rainstorm som har allt. Mm. Okej. Okay. Jag... Men alltså, jag tycker... Har du? Va? Vadå? Har jag vad? Vad tänkte du säga? Jag tycker att vi kan stanna här i hemstallet i sådär 20 minuter. Det är fint här. Nej, nej, nej. Men du, har du Jojo Siva-håren? Ja. Yes! Har du det rosa Jojo Siva-håret? Jag ska kolla. Det är så skönt att du är så positiv. Mm. Mm. Ska jag byta till det nu? Mm. Jaha. Ska jag byta smink också när jag ändå är här eller ska vi... Nej, jag tycker du är söt med ditt smink. Men alltså förstår du hur fult det här blir? Ja. Titta på mig! Vad fint! Mm. Okej. Okay. Så går vi ut. Nej! Ja! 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 Jag har glömt att spela in Olivia. Nej, det har du inte. Sen så kan du ju gå fram till Emmy. Eller Emma där. Men jag är ju vän med henne. Nej. Oh. Hon gick in i stallet. Hon är jättesnäll. Men här har vi en. Det där är hon Lepsi. Har ju likadan pony som dig. Åh, men tillbi. Men hon är fin. Du kan ju fråga henne vad hon tycker om din outfit. Ska jag fråga vad tycker du om min outfit? Ja. Hennes podd himlar med ögonen åt min. Den tittar inte ens på, den tittar bort. Hon kanske har AFK. Vilken otur vi har. Ja, men du, det var ju tråkigt. Kom här. Titta, din tiny vanilla pony. Vart ska vi? Vi ska till stranden här. Ja. Jaha, okej. Och sen så ska du... Du måste ju också visa upp att du... Du har fått en förkärlek till rosa. Så du ska ta en bild och skriva på din Insta-story att du... har fått en uppenbarelse och lämnar det svarta och svåra. Men jag kan ju inte skriva svart och svåra, då kommer vi inte förstå vad det är. Nej, det är sant. Jag måste ta en fancy bild.
Och en häcka också. Men du kan säga att du har hittat en ny favoritfärg som är rosa. Men jag tänker inte skicka bilden till mig själv, utan jag tar bild på datorn. Ja, det är okej. Okay. Fast jag är ju lite bättre. Inte på andra bilden. Min omröstning, så att säga. Okej, okay, vad skulle jag skriva? Att du har hittat en ny favoritfärg. Har hittat en favorit. Kan ni gissa vilken det är? Ska jag göra en omröstning? Eller vadå? Annars kommer jag ju få massa DM bara. Ja, men då... Taski! Men den behöver inte ligga uppe länge, du kan ta ner den om typ 5 minuter. Har du tagit ner dina? Nej, jag har glömt det. Men jag har inte lika mycket folk på min Instagram, så att... Så, jag har postat nu. Vi ser. Du är ful. Aha, nu då? Jag gick in på fel. Har du post? Jo, du har det ju. Det är typ 11 minuter kvar av ditt bestämmande över mitt liv, bara så att du vet. Jag känner att jag är dålig på att bestämma. Vi började inte exakt vid halv, men... Ja, du jag... måste ju vandra. Mm. Men vi kan avbryta här om du vill, alltså det är lugnt. Det gör du säger inget. Det. Jag har så mycket idéer för vad jag ska göra med dig nästa gång vi gör detta. Vart ska vi? Vänta, min podd är liten, du har korta ben och är level 1. Nu vet du hur det känns. Titta, den är jätteglad. Jag tycker att vi ska springa efter NPC:n och skriva i hej-chatten. Hej-chatten. Hallå. Det är ingen NPC här för mig. Ja, men hon är här. Hon är inte alls här. Det är bara du här, du ser svida. Nej, men alltså, jag ser ingen NPC. Hon är inte här för mig. Åh, jag tänkte att du skulle förfölja henne och skriva hej. Hallå, hallå, hej. Alltså, så många gånger jag har blivit irriterad på NPC när jag har filmat och sen pluppar upp i bakgrunden och jag bara... Åh. Men vart har du NPC:n för dig då? Mm, menar du hon som rider på skäcken? Ja. Vi ser. Hon kanske har ridit vilse. Hon avbröt från... Här borta är hon! Då kan du bara rida efter och här, säga... Kolla, det laddades inte in. Du ska rida efter henne och säga hallå? Är det efter Beatrice jag ska rida? Jag tror hon heter det. Alltså den som rider på Pinto-araben. Och så kan du skriva hallå, ursäkta. Titta, Edith står ju kvar här. Hon var nog AFK. Ursäkta! Ursäkta! Jag har flyttat mitt tangentbord så jag liksom, allting är lite åt fel. Det är så här lite vridet åt ena hållet. Så det blir lite fel. Hallå! Nu kommer det snart någon bitter människa och bara sluta flabba! Ja, du är duktig. Tack. Nej, hon rider ifrån. Jag är dissad av en NPC. Hon bara satte fart. Vi tar transport till Stevs. Nej. Ja. Jag tänkte väl. Jag kan inte alfabetet. Bara för att du sa det så började jag så tveka och hittade inte vart Stevs var. Fast det var i listan, jag behövde inte ens bläddra där jag var där. Nej men titta, här har vi en som rider och... Hä? Nej, hon flydde fältet. Åh. Är de här kvar här? Nej! Jag bad dem gå innan. Nu ska jag bara, jag gjorde inte det.
Vi måste, den där sarkasmskylten, jag måste be typ Kenny eller Sasha eller Fisker eller Bambi. Någon som är så här duktig på det här med att rita och grejer. Och göra en så här sarkasmskylt så att jag kan göra så att den blinkar varje gång när jag är sarkastisk. Det var ju inte folk här så vi åker tillbaka till Fort Pinta. Nej, ja. Men jag är inte van vid det här att vara positiv. Det är jättejobbigt för mig. Jag vet. Det är ett helt nytt sätt att leva. Oj, där var den som nästan såg ut som dig. Frivilligt. Ja, alltså när du är snygg. Ja. Tänkte annars hade det kunnat bli lite pinsamt. Det är ju ingen här så att vi går. Jo, du kan gå fram till Zoe och skriva... Du är vänner. Ja, men då kan du förklara efterhand. Hon är också snäll. Hon också är rosa fina. Ja, så därför tänkte jag säga att du kan skriva... Gillar du också rosa? Hon kommer bara... Rosas. Men, hallå? Det är pinsamt om jag säger typ, jag bara, hon är snäll och hon bara, är du dum eller? Ja! Duktig! Så, jag tog vara snäll. Ja. Nu då, nu går vi. Jag tycker... du kan ta hennes tävling här. Mm. Jag tryckt på den. Ja, och sen så innan du springer iväg så vänder du om och backar. Men, va? Det kommer ju aldrig gå. Jag kommer ju inte hitta banan. Ja, jag förlorade! Ja, det var meningen. Alltså, du är så taskig! Men du... Mm. Du har åkt mycket transport så jag tycker du kan ta och mocka i din fina rosa outfit. Nej, ja. Ska jag bara mocka? Ja. Någon har ju inte plockat upp bajsögarna här. Det ser ju lite otrevligt ut. Okej. Nej, men spring då! Spring då! Så! Jag vill inte springa. Alltså, det här är så groteskt. Säger du att du sätter ihop fula outfits? Ja! Ska jag gå och lämna in den nu? Ja. Du måste ju få dina shillings. Du betalar ju inte gratis. Eller du jobbar ju inte gratis. Nej. Okej. Okay. Nu då? Oj, jag sprang igen. Nej, men alltså jag är ganska nöjd. Jag har fått dig att köpa en pony. Alltså jag är ju inte ledsen. Den här är jättesöt! Och den har tassavtryck fast hunden från tassarna, den har lite baga trampdyder. Eller klor. Alltså, va? Vad heter det? Inte den stora trampdyna utan de små tårna typ. Ja. Jättesöt! Ja. Jag är inte så bra på att bestämma saker. Du lär dig. Mm. Ja. Är vi färdiga nu? Ja. Det tycker jag. Jag tycker jag har plågat dig tillräckligt. Alltså det var inte så farligt ändå. Jag trodde du skulle få mig att göra jättepinsamma saker. Men jag vet vad jag ska få dig att göra nästa gång. Om det blir den nästa gång. Jag vet inte, folk kanske inte alls tycker det här är kul. Jag hade ju roligt, i alla fall. Jag hade kul. Är det så? Ja. Jag hade kul. Förutom när jag fick gå fram till okända människor, det var lite obekväm. Det var roligt. Men, det var roligt. Tack för att ni tittade. Det blir alltid lite så här
första gången man gör en ny grej så vet man inte så riktigt vad man ska göra, men då vet vi vad vi ska förbättra till nästa gång och få lite mer idéer och så. Mm. Ja, hej då! Ja, hej då!